att få komma till ett amerikanskt oljebolag och att där få eget ansvar för att bygga upp en kedja av motorhotell, motorbyar i Sverige. Det var fantastiskt roligt, dels för att vi hade obegränsade resurser, dels för att jag fick spela upp hela registret när det gällde galna eller icke galna idéer. Jag fick anställa människor som var kreativa och vi kunde tillsammans forma det här programmet som då blev rätt så lyckat då. Jag hade då en anställning på SAS, jag hade varit där i 10 år och kände att jag skulle kunna tänka mig att göra något annat. Och då var det en annons i tidningen att man på oljebolaget S sökte en motellkonsulent. Vi var 80 stycken som sökte och jag fick jobbet. Det första då det blev S Motorby i Laxå. Och det var 1963, jag tror det var 20 maj som det invigdes. Och då kom alla höjdarna över från USA, SO, moderbolaget, och solen sken. Jag minns den här dagen så väl. Då säger den superhöjdaren där att "Oh, we'll have hundreds of these all over Europe." Så glad var han för en barackliknande anläggning som ju givetvis med dagens mått inte var särskilt mycket att hänga julgran. Men på den tiden var det ett helt nytt koncept. Och då började vi med att lansera då det här konceptet att du parkerar bilen utanför. Det blev ju omedelbart succé. Här kommer alltså bekväma, praktiska motell där du får ditt eget rum med dusch och toalett, en säng. Du får en TV som var svartvit med myntinkast. Så länge sedan är detta. Det var alltså 1963. Vi serverade det folk ville ha på den tiden och det var husmanskost. I början på 60-talet var inte pizza och sushi och sånt här särskilt vanligt, utan det var bra svensk mat. Svenska vårdtecknet, och det med lite grädde och konjak, Lennart. Vill du ha sagt att det svenska jordgubbar, tror jag inte. Varsågod. Nu är ni välkomna ner i våra restauranger. Scandic har en fantastisk historia. Scandic var med och formade den moderna hotellindustrin. Det sker så mycket i Scandic. Dels så har vi öppnat väldigt många nya hotell de senaste 3-4 åren. Vi har utvecklat flera delar av vårt erbjudande. Vi har ett stort renoveringsprogram som pågår. Vi har ju traditionellt sett en väldigt hög andel av våra gäster som helt enkelt tar direktkontakt med hotellen och bokar sig. Och det är jättebra, det vill vi att de ska fortsätta att göra. Men vi måste samtidigt bli bättre och håller på att bli bättre på att distribuera oss själva via nätet. En av de senaste sakerna som vi har gjort på det området är att lansera våra nya mobila erbjudande. Det innebär att man kan boka sig på mobilen. Där är vi tidigt ute. När vi bygger om våra väghotell så gör vi det med tanke på alla de målgrupper som bor hos oss. Här ska man kunna trivas om man är barnfamilj eller om man är ett kill- eller tjejgäng eller om man är en resande som bor hos oss många nätter. Här har vi våra community table eller vardagsrumsmiljön, den öppna spisen, brasan, shoppen. Och inte minst förstås restaurangen med ett nytt spännande erbjudande som vi kallar köksbaren. Allt det där skapar en ny miljö, en ny stämning som försöker hitta en balansgång där våra gamla stamgäster fortfarande trivs och nya målgrupper, nya kunder. Kanske inte minst kvinnorna ska känna sig varmt välkomna.
Jag tänker på människor med funktionshinder som är en jätteviktig målgrupp för oss. Det där är ett område som vi fokuserar mycket på, redan är ledande på skulle jag vilja säga, rent utav i världen. Vi ska bli ännu bättre där. Sustainability har vi i våran DNA sedan början på 80-talet. Miljövänliga lösningar innebär att de är effektiva. Men framför allt att de är långsiktigt hållbara. Så långsiktighet i investeringsbeslut, eller vad det nu må vara. Förnyelsebar energi, hur vi hanterar vårt avfall, genomsnittsförbrukningen av vatten per gäst. Vi tog ett beslut för rätt många år sedan nu att sluta att servera buteljerat vatten. Det gör vi inte. Numer så serverar vi i grunden helt vanligt kranvatten. Ett annat exempel är ju det klassiska att hänger du upp handduken igen i badrummet så vet vi att då har du tänkt att använda den en gång till och då behöver vi inte tvätta den. När vi nu till exempel byter till platta TV-apparater i hela Scandic, då har vår leverantör lovat att dels ta hand om de gamla apparaterna och samtidigt se till att när vi nu beställer 30 000 nya apparater så kommer de miljövänligt. Det finns många sådana där, kan man tycka, små moment som gästerna kanske inte reflekterar över. Men multiplicerar man det med 20 000 gäster varje natt så blir det snabbt väldigt stora volymer. Om 50 år så tror jag att de här hotellen fortfarande tillhandahåller oerhört bekväma hotellrum och att det är mycket mer teknik. Incheckning, utcheckning, allting är mer tekniskt avancerat än idag. Vad är Scandic om 50 år? Ja, vi är lika innovativa då som vi var 1963 när vi började. Om 50 år då är världen digital. Våra restauranger är en naturlig del och lika ledande då som vår hotellverksamhet är idag. Vi är platsen där man möts. Jag tror vi har utvecklats långt ut i Europa. Vi har säkert spännande samarbetspartners. Vi är helt enkelt lika innovativa då som vi har varit och som vi har med oss i vår DNA. Take me there. Please take me.